Alexander Thor här, kimura.se. Jag står här med en annan Thor, nämligen Thor Troeng, som ser väldigt pigg och fräsch ut. Hur är läget? Det är jättebra. Det känns bra att vara på plats och landat och allting, så det är bra. Hur ligger vikten? Jättebra. Jag ligger precis där jag ska vara, nästan lite före schemat, så det känns jättebra. Gött. Du skulle egentligen mött Bubba McDaniel tidigare år, men blev tvungen att hoppa av på grund av en skada. Maxen, hur är den nu? Den är 100% tillbaks. Jag skulle säga att det gick snabbare än den planen vi hade, både med läkare, sjukgymnaster och sånt. Det gick väldigt bra hela läkarprocessen, så jag är 100% tillbaks. Hur lång var rehaben? Rehaben räknades på 12 veckor tror jag, men jag tror jag var klar men jag kunde börja träna fullt ut efter 9 eller sånt. Nu möter du istället Trevor Smith. Vad vet du om honom? Jag vet att han är en duktig grappler och duktig brottare. Han har sin grund där. Han gillar att komma in och svinga. Han är en tuff motståndare. Jag tänkte faktiskt komma till det. Ni båda är väldigt duktiga på marken och brottning. Är det någonting du kommer vilja hålla dig ifrån och vara på marken? Eller kommer du känna dig bekväm där ändå? Jag kommer nog känna mig bekväm egentligen vart vem hamnar. Det spelar ingen större roll för mig. Jag kommer vara bekväm överallt. Tänkte lite på ditt camp. Hur mycket har du varit på Allstars, hur mycket har du varit på Renew? Hur har det sett ut? Jag kan säga att jag liksom delat min tid däremellan. Jag har varit uppe i Umeå och förberett mig första biten, sen åkt ner mycket till Åstad nu sista för att få rätt sparring och få lite av de bitarna de är duktiga på där nere. Så att jag har delat min tid. Jag såg att du tränade lite med Per Elofsson också. Vad har det gett? Ja, det är ett nytt moment vi har lagt in i träningen som han är väldigt duktig på. Han har ju kommit från konditionsidrott och skidåkning, så att han är ju väldigt kompetent inom det och liksom var lite banbrytande när han höll på inom skidåkningen. Så att han kom in med väldigt mycket bra influenser och har lagt upp en del av våra konditionsträning nu inför våren. Och vi börjar egentligen nu i mars efter min skada. Så det ska bli jättespännande och jag känner redan att det liksom har gett resultat på de här månaderna. Någonting du kommer fortsätta med? Definitivt. Jag tror att det här är ett steg som är nytt inom MMA, men kommer att bli större och större och man kommer att se vikten av det mer och mer. Inga problem att köra 5 ronder nu då? Absolut inte. Det var det innan, men nu är det fan inga problem längre. Till sist, kan du ta oss igenom matchen? Hur du tror det kommer gå, se ut? Jag menar, match är match. Vad som helst kan hända. Det enda jag bryr mig om och den jag vill är att vinna. Det enda som egentligen spelar roll. Sen om det hur jag vinner, om jag avslutar eller om jag går tiden ut, det spelar ingen roll. Okej. På vilket sätt får vi se en annorlunda Thor idag eller på lördag än den Thor som gick in mot Rafael Natal i Brasilien? Jag hoppas bjuda på lika mycket underhållning. Jag hoppas bjuda på lika liksom spännande och tuff match. Men den här gången ska jag vinna. Det är skillnaden. Perfekt. Tack så mycket. Och glöm inte av att du bjuder på kebab. Alltid. Jag lovat mig och med dig. Alltid kebab. Ja, det heter det. Ja. Tack så mycket. Tack själv. Alexander Thor, kimura.se.